بعد از آیش زمستانی ترانه کرمی است که پرنده آرام از نور می‌گیرد. پاسخ متقابل پژواک آفتاب. زبان دسیسه است، عملیات پنهان افشا. پرواز توکاه در سحرگاه، تکی از شب، آنتی ماتریای شعر. چیزی کم است، چیزی کم است تا که رویا فرود آید با خبرهای شب. من می آیم با عشق و با جدیت. من می آیم با برف، با طوفان. دیدن با چشم کلمات، بی آگاهی از اینکه چه کسی در من نوشت. فقط این که نور رویید از فهم من فراتر رفت، تا که دریده شدم از هم. Tillfälligt uppskov, ja. Mm. Just det. Det brukar heta att man ska vårda sina drömmar. Men det kan finnas drömmar som man helst vill bli befriad från. Det här är en sådan dröm som jag försöker skriva mig fri från. Tillfälligt uppskov. Någonstans i en frostspricka i själen bor den sedan decennier. De flesta drömmar är nattsländor, en gång och aldrig mer. Men den här rinner som en gammal huggorm genom hjärnan, illvillig och lång. Gång efter gång berättar den att jag är dömd till döden. Mitt brott har upptäckts sent om sidor. Rubriceringen är vag, men kanske har jag mördat. Vilket spadtag som helst kommer att blotta liket. Drömmen stinker av fruktan att de kan ha rätt. I alla händelser har domen redan fallit. Avrättning. Det mörka maskineriet sätts i rörelse. Den lilla tid som återstår går allt för snabbt. Vännernas tankspridda beklaganden, advokatens flackande blick. Med samma lätthet som jag lyckas rymma fångar man in mig igen. Det är en ritual. Morgonen kommer, men inte som en benådning. Mitt vakna liv är bara ett tillfälligt uppskov. Jag ska presentera honom på arabiska. Niklas Törlund, ولد سنة 50 في ستوكهولم ويقيم في لوند. حصل على بكالوريوس في علم النفس وعمل سنوات في جريدة سيدسفنسكا داكبلادت اللي هي واحدة من كبرى الجرائد السويدية. سافر أيضا إلى أول مقابلة له كانت مع الشعر العربي في مؤتمر الحمامات في تونس، مؤتمر الكتاب. وهو أيضا شاعر وموسيقي، له مجموعة توندرا الموسيقية التي يتجول فيها في أنحاء السويد. وأندرا يا سكادو شونغ معتاد أيضا كلهم سيقيمها. توماس يجيب نيكلاس يجيب الجيتار ماله ويغني. اليوم ما راح تحبس، عادة هو يغني شعره وبعض شعره.
نيكلاس تأثر بواحد من أكبر الشعراء في العالم وشاعر سويدي أبو الحداد السويدي جونار إيكلوف، كما استلهم روح قوة السرد في الشعر الأمريكي الحديث، وأيضا استلهم أيضا شيئا من البوذية وما يسمى أيضا بالسحر الشرقي الكلاسيكي البدائي. سوف أقرأ النص المترجم له إلى العربية بعنوان تأجيل مؤقت. في مكان ما في شق صقيعي في الروح يسكن مند عقود، معظم الأحلام ذبابة فارسية مرة واحدة وأبدا، لكن هذا يزحف كأفعى سامة من خلال المخ خبيث وطويل، مرة بعد مرة يخبرني أني محكوم بالموت. لقد كشفت جريمتي أخيرا، تصنيفها غامض، ولكن ربما كنت قتلت. أية ضربة رفش كانت ستكشف عن الجثة. الحلم يفوح هلعا من أنهم قد يكونوا على حق، وعلى أي حال فإن الحكم قد صدر إعدام. الآلية المعتمة يتم تحريكها، الوقت القصير المتبقي يمر أسرع من اللازم. تأسف الأصدقاء، تأسف الأصدقاء الشارد، نظرات المحامين الهائمة، وبنفس الخفة التي نجحت فيها بالهروب يتم القبض علي ثانية. إنها شعائر تقليدية، الصباح آت ولكن ليس عفوا، حياتي الصاخبة ما هي إلا تأجيل مؤقت فقط. Väldigt fascinerande att uppleva en ny inkarnation av sina gamla dikter. Det här är en dikt som heter Mörkermannens klagan, och den är väl inspirerad av den ojämna fördelningen av ljus och mörker här uppe i Sverige. Vi skulle behöva lite fördelningspolitik även i det avseendet. Varje dag en flammande öken där tankarnas karavaner kör fast. En het och vildsint östan slår ljuset in i kroppen. Skelettet tickar som en geigermätare. Slutet av juli och skrumpna löv sprakar redan under foten. Det döda kidet under tallen mumifierat. Över Skånes bleknande savanner flyger korpar som förrymda skuggor. När ska solstormen bedarra? Jag slukar böcker om Sibirien, om grottforskning och svarta rymder. Går ut efter skymningen, ropar mot norr efter natt. Sibirien. Där hade byschamanen störtat huvudstupa ner i närmsta sorkhål för att återvända triumferande ur permafrosten med sitt byte. Mörkret som han bryter som ett bröd och delar ut till sin ljusstungna församling. القصيدة الثانية بكائية رجل الظلام. صحراء ملتهبة كل يوم حيث قوافل الأفكار تتعطل، ريح شرقية ساخنة وهائجة دفعت النور داخل الجسد. الهيكل العظمي يتكتك مثل عداد جيجر. نهاية تموز وأوراق الأشجار اليابسة
تخشخش قبل أوانها تحت الأقدام الرشع الميت تحت الصنوبر تيبس وفوق سافانة الجنوبية الصفراء تطير الغربان كالظلال الهاربة متى ستهدأ عاصفة الشمس ألتهم كتبا عن سيبيريا وبحوثا حول الكهوف والفضاءات السوداء أخرج وراء الغسق مناديا نحو الشمال على الليل سيبيريا هناك تعثر العراف ساقطا على رأسه في أقرب حفرة لجرد الحق ليعود غانما الصقيع الأرضي الدائم الظلام الذي يفتته كالخبز ويوزعه على رعيته التي لسعها النور. Tack så mycket. Iran Rad Ustaram. Och den här dikten vill jag dedicera till Jalé. I och med att både Jalé och jag och många andra poeter ikväll från Chile, Uruguay, Irak och Iran är flyktingar som jag. Den finns här. Ja, just. Kan du vänta lite tills den till persiska? Du läser på persiska? Nej. Lite present på persiska. گیلم دا سیلویا در شهر ریگو گرانده برزیل به دنیا آمد. معذرت می‌خواهم. در سال 1966 به عنوان پناهنده سیاسی به سوئد آمد. و در سال 1988 انجمن دوستداران ادبیات را در جنوب سوئد تشکیل داد. امروز او رئیس این انجمن، عضو اداره فرهنگ و تفریحات سالم در شهر لند و عضو هیئت منصفه در دادگاه این شهر می باشد. او شاعر و مترجم ورزیده است و تعداد 8 مجموعه شعر منتشر کرده است. علاوه بر این اشعار او در کشورهای سوئد، امریکا، نروژ، ایسلند، دانمارک، برزیل، مکزیک و کوبا هم به چاپ رسیده است. Du sa det där med att vi skulle läsa för Jalé och de andra som är flyktingar från Mexiko. Om exilen. Mer än tiden räknad i år är exilen för oss bristen på det oumbärliga. Avsaknaden, den obevekliga närvaron av paradoxen hopp, hopplöshet. Den hårda beröringen av tiden som går förbi. Känslan av att vardagens smäckningar rinner mellan våra fingrar och är ej mer. Vi fruktar inte det gästvänliga och ogästvänliga mottagandet av det land som tog emot oss. För att stå ut med det har vi erfarenheten
av den hårda kampen som förde oss hit. Vårt budskap är inte bittert. Det är en nödvändighet. Plikten att säga det som man inte får skrika ut. Men som skrivs på murarna, på fängelsemurarna. Som man viskar om. Det som sprids medan vänner, kamrater. Vi är inte ens flyttfåglar. Ty man nekar oss sommaren. Vi är blott det som man säger på gatorna om den nödvändiga friheten som ska komma. درباره تبعید بیشتر از آن که زمان شمرده شود امسال تبعید برای ما کمبود آن اجتناب ناپذیر هاست جای خالی حضور سهمگین از تناقض امید ناامیدی تماس سخت زمان که می گذرد از برابر ما حسی از نوازش روزانه می ریزد میان انگشت های من و دیگر نیست ما نمی ترسیم از آن سخاوت غیر سخاوتمند ما نمی ترسیم از آن سخاوت غیر سخاوتمند استقبال کشوری که ما را پذیرفت برای تحمل اینها ما تجربه داریم از نبرد سختی که ما را بدینجا کشاند پیام ما تلخ نیست ضرورتی است وظیفه که بگویی آنچه را که نمیتوانی فریاد کنی که نوشته میشود بر دیوار بر دیوار زندان ها که در بارش نجوا می کنند آنچه پخش می شود بین دوست ها رفیق ها Persiska är så vacker. Det är synd att jag inte kan persiska. Men kanske jag lär mig så småningom. Den är vacker. Det är ett vackert språk. Jag ska läsa också en dikt som handlar om exil. Och det är Nattens ljusa sömngångare. För mig är mitt land Brasilien som är en älskad kvinna. Som en vacker kvinna som jag längtar efter. Det är Brasilien. Nattens ljusa sömngångare. Älskade kvinna, vi som lämnade dig älskar dig mer än du tror. Ifrån varon bär vi med oss, djupt i vårt hjärta, dina sorger, dina få glädjestunder. Avstånd är närhet också när vi sover i främmande sängar. Aldrig har vi vant oss vid gränsernas taggtråd, vid saknaden, efter nektergalar och palmer. För oss är längtan mer än ett vackert ord. Det är vinter, grå himmel, vit snö. Blickar som skulpterats i fönstren. Våra ögon är den långa nattens ljusa sömngångare. Vi återvänder varje natt till din bädd och kommer så nära att handen nästan rör vid ditt bröst. Då väcker oss en främmande morgon i en främmande säng. Älskade kvinna, vi som lämnade dig älskade inte mindre än de som tvangs att bli kvar. Hopp, gärde, roshane, shab. Banu Aziz. ما که ترکت کردیم بیش از آن که بدانی دوستت داریم در غیابت حمل می کنیم با خود
در اعماق قلبمان غمهای تو را، شادیهای اندکت را. فاصله نزدیکی است حتی وقتی که ما میخوابیم در تخت های بیگانه. هرگز عادت نکردیم به سیم های خاردار، مرز ها در جای خالی بلبل ها و نخل ها. برای ما دلتنگی بیشتر از کلمه زیباست. زمستان است، آسمان خاکستری، برف سفید. نگاه هایی که در برف نقش بسته‌اند، چشمان ما خواب گرده روشن شب درازند. ما هر شب به رخت خواب تو باز می‌گردیم و چنان نزدیک می‌شویم که دستمان تقریبا سینه‌ات را لمس می‌کند. آن وقت یک صبح بیگانه بیدارمان می‌کند. در تختی بیگانه، بانوی عزیز. مرسی، خدافظ.